Moderna Museet 2008, 27 februari. Vi är här för att ta del av den modernistiska kulturen. Tavlorna och killarna som var med där. Vad gjorde de? Vad höll de på med? Vi ska gå närmare in på surrealism och expressionism. Häng med. Här står jag vid en Edvard Munch-tavla. En väldigt känd konstnär under expressionismens tid. Expressionismen betonade det subjektiva, skulle chocka det borgerliga och dekorativa konsten. Några författare under expressionismens tid var Franz Kafka och några fler. Expressionismens tid var en tid av glädje, och det som kännetecknar expressionismen är att den uttrycker konstnärens inre rädsla, ledsen, glad, diverse. Nu ska ni få se en tolkningsfilm som vi har gjort om expressionismen. Märklig måste man säga det han målar, men jag förstår inte riktigt vad han vill. Surrealism. Öververklighet. Den franske läkaren och författaren André Breton skrev det surrealistiska manifestet 1924. Han inspirerades mycket av Freuds teorier, automatisk diktning är en av surrealismens ledande konstnärer. Var Salvador Dalí. Här bakom mig har vi en av hans kända verk. Något konstigt heter den. En rolig grej med Salvador Dalí är att när han gick och la sig och sov sina flummiga drömmar, så hade han en liten anteckningsbok bredvid sig. Så när han vaknade så skrev han ner allting som han drömde. Därav de rent surrealistiska drömmarna han hade. Nu ska ni få se
vår andra tolkningsfilm, den som vi har gjort om surrealism. Men det kanske ska göra det. Och så har han plötsligt bara lite gulliga småfåglar där nere. Ja, då hoppas jag att ni som kollar tar en tid och reflekterar över det ni har sett. Salvador Dalís surrealism och Edvard Munchs exceptionism. För mig har det varit en spirituell upplevelse och jag hoppas att ni också har haft det. Ta att reflektera. Tack för mig.